slags... No. Ingen aning. Thank you.
2-2. Albin! Thank you.
Ta den bakom dig här, Vic. Nej, det kan du inte göra, för det blir fel. Nej, jag vet. Så kommer den, 2 minuter så kommer den. Finna allgott. Hedvig, du förstör paplit om vi gör så. Så heller. Okay.
Bara gå själv. Bara gå. Oh.
Ja, det är skönt.